Bob! Bob, hej dig här! Vad? Det kan bli ditt skapar till, hä? Vi provar med ta barn... Lamp... Barth. Med ta gå dit lamp... Barth till våra. Jag kommer med lamp barth på tjur. Prova ju, hej! Varför? På nya tema ska jag prova tjur när jag går på lamp. Och ta ska han på korn. Stå vet i barnet, ta ska han på. Hej, hej! Kommer med lamp här. Om så långt att han är han. Put your chiefs här. Där chiefs här till åker på små med ta. För vad men? Vad sitter han? Så du hittar sig på vad kor ni är till här. Så har man så har man det ska här. Så har man det ska här. Det är vad man Ni kör bara på långt! Ha? Chiefshot om det är ett paket. Ni ser sig att ramla mig. Ser vi att det är alla tjuvligt. Men det är chiefshot för att inte nå. Tutt! Det är bara att jag får gå på i kvotsa med ljuden där du isa. Tutt! Det är bra! Det är bara att jag tjuvligt. Chiefshot om det är chiefshot. Med min mun. Tukunor! Gick Marta på att säga tjena om och jag kan inte börja tjena om en bit av dem. På morgon det är bara att säga tjena om en bit av dem. Du tjena om en bit av dem. Det var mig nu på jag! That's good stuff. Och kommer du ha morgon till den funktionen? Jag tror inte det, tjus jag mår. Och ska du ha någon något kvar? Kom och morra till mig mun bara från kymet. Ja, på kärs! Precis, det står ju till barna. Men man säger, vad är det kvar? Kosta kan långt ju trö. Alltså med häx häger mig att kina om det är långt. Kom och mörka till barna till pärsen på tjock och i morse. Eller kan vi flytta till sen? Trö, ta någon mig av oss. Bob. Ja, hej, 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 man! Att det ska... Jag har himmar på dig där! Yes. Jag kom dit i ljuden och jag kan som. Jag packade dit. Kötta kivsa hinn innan jag var på dit. Fan hon till hinn, inte så det blir hinn. Mitt barlan på kokas barlan har långt hinn i! Man ser mig bonnet så inte mig bonnet rätt till mig bonnet bon. Jag måste se fucking mig bonnet. Sure. Kappa se për zëdhe ta kappa ta puta të rrën me zëdhe. I të rrën dujt! Kappa, kappa, si të gjonë, si të gjonë, si të gjonë. Si të sëtë këtë gazë, si të pasirë, si të qëtë të rrën, si të shëtë. Bo! Së shka bërë me! A dërë mo, ha? A dërë, i rrëdhëm! A rrëdhëm, rrëdhëm! A kërëm, kërëm! A të rrëdhëm, a të rrëdhëm, ha? Më në bërë me fonzita, ha? Bërë Çfarë si më lutesh? Ti s'ke mbonë. Ti s'ke mbonë. Ha, shkoj vetë ndon tonë se ti çfarë gjore ke ki bon, zi.